Ska du slänga dig till gummi? Vadå? Jag vet inte vad. Kolla, den här kvinnan känner ni alltid igen. Ja. Ja. Barnens expert. Tugansas expert på barn. Och du är expert på det mesta. Ja, idag ska jag vara det. Ja, och ni vet att vi har liksom gått igenom de flesta ämnena som Tugansa har. Men vi har liksom aldrig gått igenom vad egentligen täcker en försäkring. Försäkringen täcker allt. Ett nytt finger. Oj! Ett nytt ben. Alexandra på Tugansa fixar allt. Så, nu kör vi! I somras så var ju Arnold uppe på scenen med Victor och Samir och det var ju lite farligt. Det är ju en barnförsäkring. En barnförsäkring. Och då kan det till exempel vara att han gör illa sig så att han måste ligga in på sjukhus till exempel. Ja. Då får man en ersättning för det. Ja, nu när man har barn så är det mycket som går sönder. Vad behöver jag för försäkring då? Alltså då ska du ha en drulleförsäkring. Den här drulleförsäkringen känns som det står mitt namn på den. Ja, plötsligt oförutsedd händelse. Att min storbror fyller i år. Han tror att vi ska ut på en racerbana och köra jättesnabba bilar. Det här är inte snabba bilar känner jag. Så jag har bokat en ridskola istället. Och vad kommer han att säga då? Alltså jag tror att han kommer säga wow, det här var inte vad jag trodde. Och så har jag såklart fixat outfits. Men då undrar jag ju såklart, vad händer om vi trillar av hästarna? För det första så ska ni ju ha en olycksfallsförsäkring. Olycksved som skyddar er. Perfekt. Alltså jag vill också vara med på Rida. Men häng på. Ja. Vi är på måndag. Vi snabbspolar tiden och flyttar oss till måndag. Så där, då är dagen här och Theo ska bli överraskad och han har fortfarande ingen aning om vad vi ska göra. Där är han. Kommer han. Hej. Vet du vad det är vi ska göra idag? Nej, vad är vi ska göra idag? Det här är ju en video med Tugansa. Så vi ska testa vad en försäkring egentligen täcker. Livsförsäkring. Det är allt kan jag säga. Bilen också, den är försäkrad. Vet du vad jag fick lära mig av Alexandra på Tugansa? Vi kan klippa in det här, vad hon sa till mig. Man måste försäkra sin bil i Sverige. Det är lag på det. Aha, okay. Man behöver ha en trafikförsäkring. Okej, okay. Så är det lag på försäkring på bilar? Ja. Ja, bra, då vet jag det. Ja, du vet det. Du vet ju att jag älskar utklädningskläder. Ja. Så varje aktivitet så ska man ju klä ut sig. Nu ska du få gå och byta om. Sådär, vi gör en puff och så är vi ombytta och klara. Ja, men det gör vi. Det är bättre när jag tänker. Det här är inte snabba bilar känner jag det. Ja, nu har vi bråttom. Vi måste till stallet. Måndag morgon. Ja. Upp med händerna. Släpp gula lappen. Som mäklare är det viktigt att ha det nära. Som influencer också. Allt är redo att fota. Pang, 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 pang. Ja. Akta! Skoja. Har du ridit häst förut? Jag har ridit häst på Island. Islands häst. Det var det mest obekvämaste i mitt liv. Är det så? Det var så här. I ungefär 4 timmar. Det var inte nice. Och det var regn. Nej, jag fattar. Och minus en. Usch. Så kvaliteten är ju överjävlig på mig. Men alltså överdelen sitter kanon som en smäck. I am just a cowboy. Along the coach roads on you. Jag har lånat. Sorry, jag har blivit lite fram. Ja, jag jobbar. Yes, det gör jag. Redo. Hej Alexandra. Hej Jädra vad du är snäll. Tycker du det? Nu hit nu bara, vi kommer att snabba bilar. Jag bara, så fick jag cowboystyrsel. Jag bara, det här stämmer ju ingenstans. Det är tur att du är upptagen numera, Theo, för annars hade tjejerna bara stått på kö här nu. Ja, det är den här utstyrseln som man inte skoja bort.
en livslevande häst. En stor en också. Det här är Wilhelm. Wilhelm. Det är Stella. Wilhelm. Vår mammas man heter också Wilhelm. Ja. Ja, lika hårig. Lika stor. Hej är, Stella. Ja, är där nere? Ska vi hälsa den? Hejsan, hejsan. Jag har fått höra att man inte ska gå bakom en häst. Hon står där med hoven. Redo. Låt redo. Men jag är lugn. Oj, tänk om det där är som man inte ska klappa. Ja, det är Stefan bakom gallret. Ja, exakt. Det är bara smart. Jag kommer runt. De har ju valt de här två av en anledning och stängt in den där. Dina öron sticker ut. Mina öron sticker ut. Det ser ut som en kjol också. Jag har förberett dem så att de är borstade. Men vill ni prova att borsta lite grann så får ni gärna göra det. Det är en av Theos favoritsysslor. Borsta? Ja, älskar det. Vad som borsta håret ungefär. Du älskar att borsta djur. Var det bra, Theo? Jag vet inte att jag ska gå. Nej. Jag har borstat två tapirer samtidigt så jag kan det. All right. Jag tänker att Theodor, du får rida på Stella. Ja, Theodor får rida på Stella. Och rida på Wilhelm. Jag tar Wilhelm. Jajamensan. Skönt. Det är jag. Oj, om man går runt så är det bara att följa med. Han verkar inte gilla dig. Jo, han tycker det är så skönt. Det är dags. Nu är det upp till bevis. Jag vann förra syskonkampen. Nej. Jo, du hade ju glömt trycka på knappen. Vi klarar det. Men, typ. Men Theo, där fick inte du någon tid för du tryckte inte på startknappen. Ah, yes! Var det dörren? Sjukt när man här ska trycka på knappen. Jag är inte rädd, jag kan rida. Jag är lugn. Jag är lugn. Vi ska vara kul idag. Försäkringen täcker allt. Oh ja, verkligen. Ett nytt finger eller en nytt ben. Alexandra på Trygg-Hansa fixar allt. Din är typ dubbelt så stor. Och dubbelt så hetsig. Oj, nu händer det något. Nu. Oj. Jesus. Din börjar somna så det så. Han värmer upp till dig. Han vet att det är tävling på gång. Okej, damerna först då. Ett, och tre. Precis. Jag ska kunna trampa ner här lönen. Ja, rädd men taggad. Så kommer hästen backa. Nu vill han gå. Och så har vi... Nej. Stopp. Då kan du börja då, Margot. Du kan ta täten. Okej, då gör jag så lite. Trycker på honom. Så, tryck. Jag trycker ju. Ja, får man trycka ännu mer. För ibland så förstår inte hästen. Då behöver man vara tydligare. Han kan få något till. Ja, jag kommer här. Inga konstigheter. Då inleder vi med en bajspaus här. Ja, men det är som Margot ungefär. Åh gud vad det luktar. Så går vi bort från bajset, så kom igen. Nu är han klar. Tryck, nu går vi. Hälarna. Jag gör ju det. Hälarna? Ja. Så, nu går vi. Han verkar vara så intresserad av sitt egna bajs. Vi har mycket gemensamt Margot. Nej. Så vi börjar vid bokstaven M, så kommer vi vända in och rida mot bokstaven K. Så då går jag först till M? Ja. Då kör vi. Så, M. Så tittar vi på hur vi tittar på när ni vrider. Då trycker du till ännu mer med din skänkel. Så är du tydlig. Nu ska vi gå. Precis. K. Inget bajs. Det här var riktigt bra. Kom igen. Bra! Så, nu kör vi! Bra, Willy! Såja. Okej, så tävlingen är den som gör banan på snabbast tid. Den enda regeln är att man måste sitta på hästen. Nu kommer Jimmy vilja gå. Kör för det, gå. Ja.
fortare kan du. Kom igen nu. Kom igen. Kom igen. Så. Alltså, höger här. Blir det. Och halt. Jag känner att min insats var kanon. Jag klarade alla hinder. Har du någon godis? Ja. Kom in! Jesus. Sen biter vi häst en gång. Tror du att du vann? Jag tror att jag hade materialsport som vanligt. Nej. Jo. Känsla till er, känsla. Ja. Med rumpan. Det var. Så. Tack älskling. Jag tror jag bara håller hjälmen på ett tag. Ja, gör det. Så. Får du hålla i honom där så att han inte går iväg. Just det. Hej kompis. Vi vann tror jag. Nej, nu tycker jag att det är lite obehagligt här. Hörrni, stopp. Nej, halt, vi ska in. Nej. Stopp, stå still. Hjälp. Så. På 1 minut och 25 sekunder kom Theodits. Wow, duktig! Vi vet inte om det var... Vi kan skippa den andra. Nej, se nu. Och på 54 sekunder kom Margodit. Materialsport. Nej, vet du vad? Nej. Nu står det 2-0 i syskonkampen. Ja, men du fått välja. Nej, alltså jag har inte fått välja. Jo. Okej, du får välja nästa. Ja, perfekt. Får se vad det blir. Ja, det får inte bli någonting som du tränar på. Nej, det blir en hemlighet. Okej, okay, och Alexandra, kom här nu. Nu blev det ju ingen olycka. Vilken tur. Som du kanske hade hoppats på. Jag vill så gärna betala pengar i försäkringspengar. För att visa hur bra Tryggans är. Ja. Men det var ju kul ändå. Ja, det var jättekul. Fantastiskt kul att titta på. Och hade jag inte haft försäkring hade jag varit riktigt orolig. Ja, det hade jag också varit. Precis, nu känner jag trygga. Ja. Bra. Tack för den här gången, vi ses snart igen.